I varje bra snowboardpark så finns det rails. Och jag har två viktiga tips för hur man ska köra på rails. Det första att tänka på när man kommer mot ett rail, det är att här är det nästan ännu mer viktigt än i ett hopp av kroppen centrerad ovanför brädan så du har huvudet rakt ovanför brädan. Och det andra du ska tänka på när du kör rails, det är att se till att inte ha för vassa stålkanter. För om du hoppar upp på en rail med för vassa stålkanter så kommer det ta tvärstopp. När du kommer emot railet, titta på railet och åk rakt fram. Så hoppar vi till, vänder oss 90 grader och landar mitt på brädan. Och så gäller det att hela tiden ha balansen i centrerad rakt ovanför brädan. Så försök se till så att railen kommer precis mellan benen på dig. Så att du inte ligger mer på nosen till exempel än tailen. Utan se till att ligga så brädan är på mitten av railen. Nu har vi gått igenom hopp, snurrar och rails. Ha så kul på sportlovet och lycka till. Och kom ihåg att använda hjälm. Hej då!